Här kan du se på min blogg. Är det inte kul, ta dig en grogg. Grattis på födelsedagen till er som fyller år. Grattis på namnsdagen. Så här många är det kvar nu. Latte, espresso, cappuccino och brygg. Dagens middag blev. Dagens trisslott. Tack för att du tittade på videoklippet. Glöm inte att lämna en kommentar och tumma upp den här videon. Om du inte redan gör det, prenumerera på Jim och bli en